Under den senaste tiden har vi fått se lag Syd och Nord kämpa mot varandra i en rad utmaningar, där de har prövats till det yttersta. Och en av dem som tillhör det äldre laget är Fabian Turkay och han har redan väckt en del uppståndelse i programmet. För den som sett på Robinson vet att han gärna bjuder på ett och annat skämt under programmets gång och gärna bjuder på sig själv. Men det finns de skämt som TV4 inte har kunnat ställa sig bakom. I en intervju med sajten Hänt berättar Robinson Fabian att några kommentarer om två kända profiler inte togs med. Det var under ett samtal om kärlek som folkkära artisten Pernilla Wahlgren och programledaren Anna Brolin kom på tal. Jag och Dennis, Red, Anem, Bo Elius, bland annat har pratat damer. Vi har pratat mycket om det, det är det enda vi pratat om i princip, men vi blev tillsagda varje gång, säger han till sajten. Då yttrade Fabian några kommentarer om stjärnorna som enligt stjärnan klipptes bort av TV4. Nej, vi var inte elaka, vi pratade inte om tjejerna i laget. Det var ju inte så att vi mobbade eller trakasserade, utan det var mer om kändisar. Jag kunde exempelvis nämna Pernilla Wahlgren eller Anna Brolin och säga att, vad fan, nu är det dags för dem att träffa en snygg äldre man som mig, och inte någon medelmåtta. Typ sådana grejer, förklarar Fabian. Fabian förklarar vidare att det ska inte ha varit några elaka kommentarer, utan snarare skämt på hans bekostnad. Jag menar, så länge du pratar om kända, väldigt kända, offentliga personer och inte är elak utan vi skojar, som jag gjorde när jag utger mig själv för att vara den snyggaste 55 plus gubben, säger han och tillägger, men typ sådana skämt gjorde jag.